Jag har sett bilder på allt ifrån folk i tonåren som lägger ut på YouTube, på thumbnailsen, ett öga, bilder på ett öga när de förmörkar det ena ögat eller visar bara ett öga på bilderna. Till en gång såg jag ute en man som var tatuerad på typ hela kroppen. Och på hans huvud hade han ett öga, har jag för mig det var, som han hade intatuerat. Och jag vet en annan som har suttit i fängelse i många år. Och han har tatuering med ett öga på sig och massa dödskallar och annat skräp. Så att reklamaffischer ute så ser man ofta ett öga på när de förmörkar det ena ögat. Ofta är det högra ögat som de förmörkar, för att det är bibliskt, för att det står i Bibeln att i Gamla testamentet om den om antikrist, tror jag det står en profetia om. Och i Zakaria någonting, där står det att det högra ögat är förmörkat på honom. Och då vill alla göra som, eftersom att det är antikrist, att det är djävulstyrkan att göra det. Då tror de att de blir upplysta genom att meditera och allt som hör till att bli så kallat upplyst. Och då gillar de att ha bilder på ett öga och så vidare, för de tycker de är så coola och häftiga och tror att de har funnit nyckeln till att bli upplyst. Men sanningen är att de är bara långt, långt, långt ner i mörkret och är inte upplyst alls. För utan Jesus så vandrar man i mörkret. Spelar ingen roll vilken religion du är i eller ingen religion alls. Utan Jesus så är du ett vandrande, en vandrande tickande bomb som är på väg mot helvetet. Och du är inte upplyst överhuvudtaget. Och upplyst är fel term. Men du är däremot, om man följer Jesus, då är man inte upplyst, utan man vandrar med Jesus som är allvetande. Och då är man ett ljus i denna mörka värld, liksom Jesus är ett ljus. Han är ljuset själv, och vi som vandrar med honom är ett ljus i denna mörka värld och ska visa andra människor som lever i mörkret vem Jesus är genom att predika till dem, så de också kan finna ljuset. Och Johannes 8:12 sa Jesus följande: jag är världens ljus. Den som följer mig ska inte vandra i mörkret utan ha livets ljus. Så ligger det till. Så är du en person som håller på och visar upp ett öga på bilder och tror att du är upplyst, jag har nyhet till dig. Du är inte upplyst. Du är lurad av Satan på väg mot ett evigt helvete. Följ Jesus istället. Han är vinnaren och konungarnas konung och herrarnas herre. Kom ihåg det. Hej.